En gammal kvinna går omkring och pysslar i sitt hus. Det är hennes stora dag idag. Hon har köpt kaffe, bröd och tårta som har smyckat med små ljus och en likör av bästa slag. När hon tar fram en duk, den finaste hon har, så ringer det på hennes telefon. Hon blir så glad och lycklig över, hon är rösten på en kar. Det är hennes yngste son. Ja, så säger du det, du kan inte komma från. Du tog fel på vilken dag det var. Nej, det gör ingenting om det är något bara ditt, för jag finns ju här var dag. Hon tar fram finservisen där med små violer på, en koppar visst gått i kram. Men det gör väl ingenting, vi blir ju så få på våra fåriga kalas. När kaffet kokar upp, då ringer telefon. Hon springer så fort därifrån. Och ett ögonblick hon gör lite av sin illusion, när hon hör sin äldste son. Ja, så säger du det, du kan inte komma från. Du tog fel på vilken dag det var. Nej, det gör ingenting om det är något bara ring, för jag finns ju här var dag. Flera timmar drar förbi, dagen blir till kväll. En trött gammal kvinna somnar. Hon har gått där hela dagen och väntar sina barn vid sin blommiga gardin. Kaffe bröser kvar och tårtan är den står. Det visar hur barn kan överge. Och när dottern ringer finns det inget mera att förstå. Då har ljusen brunnit ner. Ja, så säger du det, du kan inte komma från. Du tog fel på vilken dag det var. Nej, det gör ingenting om det är något bara ring, för jag finns ju här.